Ja, alltså ibland står jag, kan stå bara och titta på det här instrumentet och så tänker jag, vilket förfärligt instrument. Alltså ingen anständig kompositör skriver för kontrabas. Och skriver han för kontrabas, då är det som ett skämt i så fall. Mozart till exempel, han har skrivit alltså en menuett för kontrabas. Man ska det går så här. Ska det. Na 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 ni la da di da da di da la da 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 di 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 la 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 da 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 di da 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 di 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 do la da da di da di da ra di da di da di da di da da do ra da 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 da. Ja, ni hör ju själva, fullständigt vansinnigt. Sen har vi, sen finns det en fransk tonsättare som heter Saint-Saëns som också har försökt skriva för kontrabas. Alltså han har skrivit ett stycke som heter Djurens maskerad. Och nej, det heter inte. Det heter Djurens karneval. Djurens maskerad. Hur skulle det se ut? En elefant klär ut sig till en krokodil. Ja, ser man ju direkt. Nej, men Djurens karneval. Och där finns det ett stycke som handlar, som ska föreställa elefanten. Alltså på franska då, l'éléphant. Då säger man det upp i näsan så här. Elefant på franska. Och den går så här. Fullständigt vansinnigt. För att inte tala om Richard Strauss. Han har alltså skrivit en opera som heter Salome. Och Salome, det var han som ville, hon låter som en han, men det är en hon. Salome som alltså ville ha Johannes döparens huvud på ett fat. Och den här passagen då, så Strauss har skrivit, så kompassar jag sex kontrabassar. Och då står hon och sjunger till Johannes döparen som befinner sig nere i en brunn. Och då undrar man varför han är nere i brunnen. Jo, det är så att Salome, hon tyckte han var så tjusig, Johannes döparen. Så hon har försökt förföra honom och dansat de sju slöjornas dans. Men han nobbade, han ville inte ha henne. Och det var för många slöjor kanske, jag vet inte hur det är, varför. Men i alla fall så springer hon till sin pappa Herodes och säger, pappa Johan, han vill inte ha mig. Så jag vill ha Johannes döparens huvud på ett fat. Ja, så går det inte bara om en tallrik. Nej, det ska vara ett fat. Ja. Och i alla fall, så då slänger pappa ner honom i brunnen så länge i väntan på detta. Så att Johannes döparen befinner sig ner i brunnen och han har huvudet på än så länge. Och så sjunger hon ner till honom så här då. Vi schwarz ist da drunten ist. Vad mörkt är där nere. Es muss schrecklich sein. Det måste vara förskräckligt. In so einer dunkler Höhle zu leben. Att bo i en sån mörk håla. Och ja, han bor ju inte där nere, utan det är bara tillfälligt. Han är där så att säga. Ja, sen ska då ha huvudet på fatet. Så, der Kopf bitte. Man blir galen. Håren reser sig både på den som hör detta och den som utför det här. Tack så mycket.